den kära Pippi. Jag må leva, jag må du leva, jag må du leva ut i hundrade år. Jag må du leva, jag må du leva, jag må du leva ut i hundrade år. Och peta pengar ur spargrisar. Det är jobbigt det. Men vi måste ju köpa en present åt Pippi. En ettårig. Hörrni barn, kan ni inte snygga till er lite när ni ska på födelsedagskalas till Pippi? Det är inte lönt. Det går i alla fall av med sen när vi kommer in till Pippi. Hurra! En tvåkrona! Glöm inte regnrakarna, för det är sånt otäckt väder ute. Nej då. Det var verkligen ett ruggigt väder den här dagen. Det fattar du väl att det är lögn? Ingen människa har en kappsäck full av guldslantar. Just vad jag tänker undersöka, för om det finns en kappsäck full av guldpengar, då vet jag en som blixtsnabbt dyker upp, och det är Dunder Karlsson. Ja, ja, men det kan vara ganska farligt det. Farligt och farligt. Det är ju bara att knacka på det och säga god kväll i stugan och hur står det till och ses ju någonting. Om man då av en händelse råkar få se en kappsäck full av guldpengar, ja, då är det blått. Då är saken klar. 75. 76. 79, 70, 70, 11, 70, 12, 70, 17, 70. Kom in! Eller stå kvar om ni hellre vill det. Nej, titta. God dag. Hej! Jag trodde det var Tommy och Annika som kom eller inte. Men det var kul i alla fall att ni kom. Vill ni vara med på mitt födelsedagskalas? Vi vill egentligen bara fråga hur mycket klockan är. Just det, det skulle vi. Just precis. Bor ensam här? Nej då, herr Nilsson är också hemma. Herr Nilsson, är han där inne? Mm-mm. Han är där inne. Han är förstås stark, herr Nilsson. Ja, han är jättestark, herr Nilsson. Ja, vi skulle ju bara fråga vad klockan är. Ja. Ja, men fråga då. Vadå? Du skulle ju fråga vad klockan är, sa du. Ja, just det. Vad är klockan då? Klockan är lite manik som ser. Tick, tack, tick. Tack, tick, tick. Tack, tick, tick, tack, tick. Men jag har inget. Jag bryr mig inte så mycket om vad klockan är för någonting. Tack. Tack för oss. God kväll då. Adjö. 11:e, 11:e, 12:e, 11:e, 13:e. 70:e, 10:e, 70:e, 18:e, 70:21. Du förstår väl själv, om man är så ruskigt stark, då är det ju farligt att gå dit. Ja, men på natten måste han i alla fall sova, va? Mm. Och då kommer Dunder Karlsson och Blom. Ja. Thank you.
Det var en jättefin present, tyckte Pippi. Precis en sån som hon alltid hade önskat sig. Tänk, sen fick vi presenter av Pippi. Fast det inte var vår födelsedag. Så brukar man inte göra. Så brukar jag göra. Och det brukar bli så bra så. Oj, vad jag är mätt. Jag är med. Och jag är med. Nej, det här duger inte. Kom nu så dukar vi av. Jag vill alltid synka upp lite när jag har ätit. Brukar ni göra det på era kalas? Ja, det är väl klart. Fast inte på det här viset. Vad ska vi göra nu då, Pippi? Vad brukar ni göra på era kalas? Brukar ni gå på vind och hälsa på spökena? Nej. Tänk om vi skulle ta och göra det. Det kryllar spöken och gastar där uppe. Mamma har sagt att det inte finns några spöken. Nej, vi har dem hos mig hela bunten. De är inget farliga. Vad gör de då då? Spela krocket med sina huvuden. Så hemma är det med dig. Det är ju kul att spela krocket, vet jag. Kom så går vi upp och vind. Aldrig i livet. Gå nu. Men Annika, tänk om det kommer ett spöke till dig när du sitter ensam där i köket. Uff, Tommy, säg inte så där. Kom nu, Annika. Ja. Ja, det är väl bäst att jag går med då. Thank you.
var det inte det jag trodde. De har gått på sammanträde i spök- och gasteriföreningen. Hela bunten. Skönt. En spöke! Den där kommer visst för sent till sammanträde. Förresten så finns det inga spöken. Så ju mer jag tänker på det, ju mer var en uggla. Var en uggla? Ja, den som säger att det finns spöken, den ska vrida om trynet på. Men det sa du ju själv. Gjorde jag? Ja, i så fall. Häxna på Blåkulla. Uff, vad hemskt. Gamla nattskjorta. Du får inte skrämma sådär, Pippi. Nattskjortor blir inte farliga. De blir bara i självförsvar. Titta, här finns flera knallpåkar. Vill ni ha? Ja! Fast jag tror inte vi får ha dem för mamma. De är väl inte laddade? Nej, jag är väl inte galen heller.
aldrig barn få tag i skjutvapen. Det sa min mormor igen. Annars kan det lätt hända en olycka, sa mormor. Så där kanske träffas spökena i bena. Det var rätt åt dem. Men det finns ju ingen spöken, sa du. Nej, det gör inte. Men det bara inte skrämma liv ut av folk för det. Hörru Pippi, det var en konstig födelsedag. Men jag var roligare än alla andra. Vi har ju glömt att sjunga Ja må hon leva. Ja må hon leva. Ja må hon leva. Ja må hon leva ut i hundrade år. Ja vi ska hon leva. Ja vi ska hon leva. Ja vi ska hon leva ut i hundrade år. Tack ska ni ha. Vi måste nog gå nu, Pippi. God natt, Pippi. Hej då, Pippi. Tack ska du ha. Tack ska ni ha själva. Hej. Hej. Hej, hej. Jag ska bli förövare när jag blir stor. Ska ni det? Nja, jag vet inte riktigt. Men det ska jag. Nu du, nu kommer du inte dröja länge innan någon somnar. Hansi! Tyst med dig. Så min lilla rusegris, så min lilla knallhatt. Nu tycker jag på sätt och vis, det vore bra ifall att du lät bli och bråka nu, för nu är klockan över sju. Och då ska lusegrisar sova. Tror du att den där gubben Nilsson sover nu? Ja, det är klart han sover. Dörren är ju öppen. Här har man stått och jobbat i onödan. De kan inte vara kloka. Fånigt, va? Fötterna på huvudkudden. Ungar är inte kloka. Sover hon då? Klart att hon gör. När ungar väl har somnat, då kan man ställa dem på huvudet utan att de vaknar. Det är fint. Men den där Nilsson, var ligger han någonstans? Här är Nilsson, om jag får be. Här är Nilsson, ligger i den lilla röda docksängen. Den röda lilla, vadå? Blom. Blom, vet du vem den där här Nilsson är? En apa. Ja, vad trodde du att den var? En gräsklippningsmaskin, va? Nu min flicka lilla, kom fram här. Vi vill prata med dig. Nej, jag sover. Du ska stiga upp, har jag ju sagt.
Vill ni veta hur mycket klockan är nu igen? Hör du, var är pappa och din mamma någonstans då? Nej, de är borta. Alldeles borta. Kan du inte se var kappsäcken är då? Den står där på skåpet. Du är inte mot att vi tar med oss, va? Nej då, inte du. Och ni har väl inget emot att jag tar tillbaka den, va? Ja, men så får man väl inte göra, va? Det brukar jag göra. Det brukar bli så bra så. Vänta du bara. Nu du flicka lilla. Ah! Du är bra där uppe, lilla. Förlåt oss, lilla fröken. Vi har ju inte menat något illa. Nej, det var inte alls illa ment. Du vet inte hur det känns att jämka omkring och vara hungrig. Har ni inget att äta? Nej, inte något alls. Annars skulle vi aldrig någonsin drömma om att stjäla av andra. Vi är verkligen hungriga. Ja. Stackars er. Jag har bara lite grättårta hemma. Vill ni ha den? Grättårta? Ja. Det vore väl smaskens. Ja, det vore det verkligen. Vänta då. Kvicka på, vi sticker. Ni vill ju ha grättårta, va? Fy Fabian, vad de var tarvliga. Varför sa de att de var hungriga och ville ha gräddtårta när det inte var sant? Men de var kanske hungriga i alla fall. Du vet, mamma, jag ville ge dem varsin gulpe. Så bara sprang de sin väg. Smyger in i huset för att se vad det finns.